Håkan och jag är ju lite samma andas barn. Och hans kärlek och intresse för visan är så äkta. Och det är det han levererar över rampen. Alltså hans kärlek och uppriktighet. Han är inte tillgjord eller tillkonstnad. Han är precis som han är. Han är alldeles sann. Sen Bertil Tåberg, han är rätt mycket. Han är ju en fantastisk skådis. Sen gillar jag Sven Bertils röst, sagorna man har fått höra om honom. Skarfen, ja, aktören, kläderna. Sven Bertil är Sven Bertil Taube. Liksom. Jag behöver nog inte förklara det ens. Folk vet ju själva. Jag gillar också när byxorna är smala. Ja, jag tänkte Errol Flynn eller Frank Sinatra. Ja. Skräddarsydda, specialsydda för mig. Ja, ja. Mycket bra. De är det, de är skräddarsydda. Vad sa du? De är det? Ja. Ja, jag förstår det. Jag hittar det inte i handen. Nej, är det. Jag tänkte på Errol Flynn eller gamla tider. Ja, ja. Det är mycket snyggare med sådana byxor. Det är sådana skor. Lite vanligare mindre. Nej, men det är det. Hur är det nu? Sommarnattskymningen, ljuvlig och sval, i toner som lockar förföriskt till bal. I dans, till vi glömma tid och rum. Kom, låt oss vara i blond och ljus och toner hem till träd. Var jag trimmer på Eileen Alana. För jag lämnade en trålare i Aberdeen och fick chansen att mönstra med samma. Vi var sex man på dulken och två i var box. Det var kolboxar stora som hus. Och det mesta vi gick var med stekor och koksig från Sandeland till Santa Cruz. Ja, det var dåligt med käket, men kipen var bra. Så vi höll alltid stimen på toppen. Och så fick vi en whisky av 14:e dag. Det är nyttigt, sa gubben, för kroppen. It's a very old whiskey, my boy, sa han då. Och så blir hans motto slog i. Och så sjöng han en visa som började så. I was born by the side of the sea. Ja, det var hårt på den tiden. Vi gick sex om sex. Och ibland gick vi fyra.
seglar med 2 pund i hyran. Så jag klarar det ut i Newcastle on time, fast den staden var tråkig och ful. Men där fick jag en hyra på Stevenson Line, och i Spanien där firar vi jul. Jag har seglat med britter och yankees, jag allt jag med tyskar, jag med portugiser. Och det var hemskt när man gick utan hyra och svalt och fick smörja av Antwerpens poliser. Men det värsta var nog när vi hade gjort rent i ompannorna ner i Bordeaux. Då jag somnade i kitten och hörde för sent att de skruvar man luckorna på. Ja, jag vaknade när vattnet blev påsläppt, you see, och kamraterna eldade in under. Och det var kolmörkt i kitten och vattnet det steg, så jag flydde ju högst upp inunder. Men där var det ju stopp, där var man luckan på. Och jag tänkte, nu är det nog klokt, Charlie Barr, att du kvickt läser upp Fader vår. För här eldade, här blir du kokt. Och som jag läste min bön fick jag höra ett ljud. Det var någon där uppe som knackar. Och så öppnar de luckan och hör, herregud, här är Charlie ju kvar med min acka. Det var donkeymanschen, han var skotte, you know. Och se hackan jag hade, det var hans. Och det var den som man sötte, men med det ändå att det samtidigt chans. Ja, det var den som man sökte, men med det ändå att det samtidigt gav mig en chans. Jag hade tänkt mig då i någon slags fantasi att jag och Sven Bertil skulle sjunga tillsammans på en spelning på Liseberg 2005. Så jag ringde upp Sven Bertils bokare och frågade i någon slags extastillstånd så där, om det fanns någon möjlighet att Sven Bertil gästade oss där. Och när jag presenterade den här idén, drömmen, så känner jag att det känns inte riktigt värdigt Sven Bertil på något sätt att gästa oss på Liseberg. Och då känner jag liksom hur det faller ihop allt eftersom jag liksom förklarar för Dick då. Det är bara en tanke, så till slut har jag liksom utplånat hela grejen själv. Ja, det är en tanke och det var ingen bra tanke. Ja, du får hälsa Sven Bertil att det finns en person i Göteborg som gillar honom. Och tiden är inte rätt. Tiden är inte rätt. Jag ber om ursäkt. Adjö. Herregud, vad har jag gjort? Vad har jag gjort? Vad har jag gjort? Vad har jag gjort? Så går tiden och ungefär en månad efter så ringer de från Bärvaldhallen då. Och har kommit på idén då. De känner inte till det här märkliga samtalet att jag och Sven Bertil skulle göra någonting ihop då. Ja, jag tänkte väl spontant att ja, det här kanske blir lite svårt att kombinera, för det är liksom olika sorters musik, och som en symfoniorkester, det är kanske inte så lätt att få det att den kombinationen att fungera. Men det visar sig att jag hade alldeles fel, att det är tvärtom, att just därför att det är en originell kombination både av musik och musikstilar och artister från 2 generationer kan man säga. Kan man säga, så visade sig att det var just det som hade det i allra högsta grad lyckade i konstellationen. Och jag, man ska vara ärlig, trodde väl inte det från början. Jag tyckte bara att det lät som en väldigt skojig idé. Men var tveksam och sa, ja, det, vi får se hur det går, man säger sådär. Men jag kom ju på skam där, de hade alldeles rätt. Det var en kanonidé, om man säger så. Thank you.
norr om Bonn, en liten by förutan gata. Den ligger inte långt från Rio de la Plata. Nästan i kanten av den blåa Atlanten. Och med pampas bakom sig många hundra gröna mil. Dit kom jag ridande en afton i april. För jag ville dansa tango. Dragspel, viol och mandolin hördes från krogen och i salen steg jag in. Där på bänken i mantill och med en ros vid sin barm satt en bedårande lilla Carmencita. Man, värdinnan satt i vrån. Hon tog mitt rispe, min pistol och min manton. Jag bjöd upp på Carmencita, sa si gracias señor. Vamos a bailar este tango, Carmencita lilla vän. Håller du av mig än? Får jag tala med din mamma och din pappa? Jag vill gifta mig med dig, Carmencita. Nej, Don Fritjof Andersson, kom ej till Samborombon. Om ni hyser andra planer när det gäller mig än att dansa tango. Carmencita, gör mig inte så besviken. Jag tänkte skaffa mig ett jobb här i butiken. Sköta mig noga, bara spara och knoga. Inte spela och dricka, men bara älska dig. Säg Carmencita, det är ändå blott med mig. Säg som du vill dansa tango. Nej, Fritjof, ni förstår musik. Men jag tror inte ni kan stå i en butik. Och förresten sa min pappa just idag att han visste vem som snart skulle fria till hans dotter. En som har 20,000 kor och en estancia som är förfärligt stor. Han har prisbelönta tjurar, han har oxar, får och svin. Och han dansar underbart tango, Carmencita lilla vän. Akta dig för rika män. Lyckan den bor ej i oxar eller får. Och den kan heller inte köpas för pengar. Men min kärlek gör dig rik. Skaffa mig ett jobb i er butik. Och när vi blir gifta söta ungar ska du få. Som kan dansa tango. Berätta då, hur var första mötet med Sven Bertil? Vad kommer du ihåg från det? Det var hos Anders Berglund. Och i hans studio där. Och när vi träffades där så hade vi med oss plattor med låtar som vi så här skulle testa då. Där. Eller testa på varandra, så här, vad tycker du om den här idén och liksom den här låten. Så vi satt där i ett antal timmar och spånade. Men spelar du upp dina låtar för Sven Bertil där hemma hos Anders Berglund? Ja, det var under några obehagliga minuter så gjorde jag faktiskt det. Fruktansvärt jobbigt. Men det var för att... Vad var första låten du satte på då? Det måste nog varit Jag har varit i alla städer. Som handlar... Handlar om marihuana-smuggling. Nej, men det var ju kanske inte direkt den mest lämpliga låten att börja med. Så, men jag kände ändå att den var väldigt inspirerad av Taube. Och att Sven Bertil skulle uppfatta det på något sätt. Jag hör fortfarande hur havsvindarna blåser. Jag ser fortfarande hur hennes mörka ögon glöder. Hon var 23. När jag lämnade GBG. Far inte
till Stockholm. För du blir aldrig mer samma. In my opinion, om du gör det, kom aldrig tillbaka. För ett par bruna ögon for jag. Men Stockholm blir aldrig min stad. Jag erbjöd någon handel, det är 93. Hon sa jag tar den i hemlighet. Och tillsammans flyger vi söderut. Men jag visste från en stunden att hon skulle dra ner mig med tiden. Jag står på perrongen, det är 99. Och min bror var lärare i Köpenhamn. Och jag hälsade på där ibland. Och jag brukar plocka hem några gram. Snälla rör inte min väska. Jag har sett dig som en gång stod längst fram. Och de som en gång ville skaka min hand. Men de och jag var aldrig vänner. Nu ser jag. Nej, vi var luft. Luft och inget mera. Du var ensam och jag var där för dig när du var leds. Du la dig på rälsen. Du var så trött. Du lät tog ut av dig kylen. Och det känns som jag vet allt jag kan ge. Och ändå har jag inte hittat vad jag.
Tack orkestern, tack publiken. Vilken grej att få höra sina låtar på det här sättet. Det är minst sagt svindlande. Tack för det fina arrangemanget, Anders. Väldigt vackert. Det som är roligt med det här konceptet är att se då Håkans fans, de här 40-sarna, höll jag på att säga, de här småtjejerna då, mellan tonårstjejerna som är hans tunga fans, som alltså kommer till konserten och sitter och köper biljetter först av alla, sitter längst fram i sina mobilkameror och eller telefoner med kameror och på plåtar hela tiden, och så plötsligt så upptäcker de, oj, symfoniorkester och Sven-Bertil Taube och den här Taube-låten, de känner jag igen, det har jag hört när jag växt upp, du vet, det liksom blir en ny upplevelse för dem också, va, fast från andra hållet mot den äldre publiken, vilket. Och det tror jag mycket är så att säga framgångsreceptet här, att man upptäcker det här och två publikfraktioner möter varann på något sätt. Så. Hör vinden som visslande tråd, en ursinnig dans över pampas, med flugor, moskiter jag tampas, regnet mot rutorna slår, mitt hjärta svidande sår, i tårar och vin mot vagas, mot tidens grymhet beklagas, av Felix Ruiz vill jag må. Här sitter jag ensam och hård, har älskat men älskas av ingen. Farväl du som kastade ringen, min röst är grumlig av gråt. Du minne, vad kräver du mer? Du bleka förtorkade minne av henne som fanns där inne i hjärtat dit ingen ser. Dit krögare skänk mig vin, jag rider i natt till Las Flores. I morgon blir det Dolores. Min älskling, du är som en ros, en ny utsprungen skär. Ja, som den ljuvaste musik, min älskare, du är. Så underbar är du, min vän, och ser så vacker ut. Åh, älska dig, det ska jag än, när har sina du. När hela havet sinat ut och bergen smälts till glöd, jag älskar dig, det ska jag hem, när jorden ligger död.
min älskling, du är som en ros, en ny utsprungen skär. Ja, som den ljuvaste musik, min älskare, du är. Du och bergen smälls till glöd. Jag älskar dig, det ska jag hem när jorden ligger död. Min älskling, du är som en ros, en ny utsprungen skär. Jag som den duvaste musik, min älskade, du är. Ja, som den ljuvaste musik, min älskade, du är. I den här föreställningen som ni har tillsammans här nu så framför ni visor som är lika gamla som inspelningskonsten och kanske ännu äldre. Men menar, det har gått från stenkaka till MP3-filer idag liksom. Varför överlever de här visorna och kompositionerna? Det är därför att de är bra. Det är klassiker och det vill man ständigt återvända till. Sen kan det gå upp och gå ner, så att säga. Intresset kan variera, det beror på generationsväxlingar, det beror på om man får för mycket av det ena, så får det vila, så kommer det tillbaka om det duger. Det som duger kommer tillbaka, därför att en bra historia kan man höra flera gånger, lika väl som en bra pjäs kan man se flera gånger, även om man vet att den skrevs för 2 miljoner år sedan, eller 2000 år sedan menar jag. Och man vet hur det går, man vet vem som dör i slutet och så vidare och vem som har varit dum. Det vet man, man vill se hur det går på vägen dit fram till resultatet. Och därför vill man ha det tillgängligt, för man behöver det ibland. Man behöver bra poesi, man behöver bra musik. Man behöver lyssna på bra visor. Nu ska vi spela den sången som först fick in mig på Tåb. Jag var omkring 17 år och när jag hör den här sången idag så är det inte alls särskilt svårt att uppfatta vad som måste ha fängslat den här 17-åringen. Det var äventyret, flykten, kärleken. Alltså, de här grejerna rymdes också ofta i samma sång. Och det var det som var så häftigt. Under 3 minuter så kunde man liksom resa till, bli fängslad, bli rånad, bli förälskad, gifta sig. Och själv hade man ju ingen som helst erfarenhet av de här grejerna. Så när man åkte där på 64-ans buss på morgonen som jag gjorde då till skolan. Med Evert till freestyle-solurarna. Och när vi passerade hamnen så brukade jag titta ut genom fönstret. Och om jag inte såg mina medpassagerers gråa, trötta ansikten. Ofta hänger man ju så där över stolpen liksom halvsovandes. Jag försökte fokusera de här kranarna utanför. Ni vet de där som står där övergivna som skelett. Och jag kommer ihåg att jag tänkte och undrade om det fortfarande gick att mönstra på båtar och försvinna iväg till de här länderna som Evert sjöng om och som man såg i de här matinéfilmerna på lördag söndagar. Vad som hade varit roligt är att ha den här 17-åringen här i publiken. För jag ser att det sitter en del i den åldern här. Och
Jag undrar så vad han hade tänkt och känt och tyckt. Han hade ju självklart varit i någon slags extrem extas. Jag vet i alla fall vad jag känner och tänker som 33-åring. Nämligen att man kan komma riktigt långt. Långt från 64 och långt från första långgatan. Om man har Evert till lurarna. Och om man längtar tillräckligt mycket. Och den här sången som vi nu ska spela, och som jag är farligt nära faktiskt att prata sönder nu, känner jag. Utan att ens ha lyckats presentera den. Äntligen möte i monsunen. Svalkande monsuner när vi ångade mot Röda havet upp. En full riggare det var, och dess namn var Typhoon, som nu seglar från Ostindien till vår hopp. Vi fick ända ifrån backen och ledade mitt skepp, så var fjärde styrman äntra upp på den. Men i rösten står en svensk sjöman som jag nu återser, Fritjof Andersson, min gamle barn och sven. I Kina, jag blev rånad i Shanghai. Jag har suttit hos pirater ut i pant. Men jag gifte mig med dottern till mördaren Chubai. Sa du Fritjof, det är hemskt men det är sant. Och med kinesiskans hjälp kom jag sen till Singapore. Utan pass och pengar står jag på ett torg. När en man i guldgalonor plötsligt fram emot mig går, Sveriges konsul, kapten Fredrik Adelborg. Jag blev klädd i vita kläder. Jag fick låna 10 pund och ett pass med Sveriges vapen och porträtt. Konsulinan bjöd på te och sylt och pratade en stund. Hon var det sötaste jag dittills hade sett. Ja, sen tog jag en steamer och mönstrade på däck, och i Siam fick vi lasta vilda djur. Tigrar, lejon, elefanter som de sålt i Hagenbäck, som du varit hos i Hamburg, eller hur? Men den resan var värst utav alla, det är sant. Syd om Ceylon gick vi in i en cyklon. Ut i buren slet ett lejon och rök på en elefant, och frålen blandades med smör och böljostor. Ja, Hagen bäck som bud åt lejonet ju upp, och en gorilla klättrar ner i vår maskin. Och för att härma maskinisten slog hon fram och back och stopp. Jag sköt henne med skepparens karbin. Ja, det var självaste Nemesis från djunglarna, min vän. Snart var bara jag och elefanten kvar. När cyklonen gått så fick vi en sydväst monsun igen, och drev i land i Kammarin. Men nu säger jag adjö, för vår styrman går från bord. Ja, men Fritjof, elefanten, vem fick den? När vi träffas nästa gång ska jag besvara dina ord. Vi ska segla nu och sätta kurs igen.
om. Brassade för fyllning och började sin gång. Och tillbaka till vår skuta rodde vi. Och där gick hon i monsunen och jag hörde deras sång. Alla seger och jag räknar dem igen, ifrån Flying Hip till Röjlar och Mesan. Det var summa 22 vita segel som där gick på den glittrande blåa ocean. Rolling home, rolling home. Det är ju en typisk engelsk sång, för den fortsätter Rolling home to dear old England. Men den sjöngs nog av sjömän från alla nationer på den tiden. Men här har vi den i sin engelska version. Amid the rigging, swiftly blows the favoring gale, strong as spring time in its blossom, filling out each bending sail, and the waves we leave behind us seem to murmur as they rise. We have tarried here to bear you to the land you dearly prize. Rolling home, rolling home, rolling home to dear old England, rolling home, sweet land to thee. Någonstans i din självbiografi så säger du att ja, du pratar om tiden mellan 30 och 40 som den bästa. Varför då? Ja, det har vi sagt. För att då är man liksom någorlunda mogen. Man är utbildad. Man är ändå ung och nyfiken. Och man har fått lite relation till kvinnor och livet. Man har rest lite. Man har informerat sig. Och då är 30-40 en bra tid. För då kan man göra det som man kanske vill göra. Det man inte har hunnit göra före den åldern, det får man aldrig gjort. Och därför upplevde jag det så att jag hade en väldigt bra period på Dramaten och även grammofonskivor och så vidare. Det var ett strängt hårt arbete hela tiden, det var det naturligtvis, men det var också oerhört spännande, lärorikt och inspirerande. Det är ju den åldern som Håkan Hellström befinner sig nu. Ja. Kan du känna igen dig någonting i honom? Ja, det kan jag nog göra. Just hans, han har ju en väldigt spontan kärlek till det han gör.
och ett intresse och en nyfikenhet och en vilja att undersöka nytt och vara med i sammanhangen. Och det är väl lite det som påminner om mig själv, hur jag var då. Sen blir man ju lite latare och tycker, det där har jag gjort, nu får du, så vidare. Det ligger i tidens natur, så att säga. Men han är väl där när det är som bäst, alltså. Därför han är så jäkla bra. Ibland är en lön det finaste man har. Legend från en liksom annan generation, så, och det är stort att få sjunga med honom. Det är någonting som man kanske kommer berätta så för sina barn och förklara liksom hur att man har gjort det. Det är lite därför jag gör det faktiskt, för att kunna berätta om det för Sigge. Ja, nu har vi kommit till slutet av vårt program, säger Håkan här. Och då får vi väl ta och
ta tag i någonting som kan vara lämpligt att marschera ut till i höstrusket. En visa om humöret och kämparandan. Fritjof Anderssons paradmarsch. Här kommer Fritjof Andersson, det snögar på hans hatt. Han går med sång, han går med spel. Hejna lustiga bröder, det knarrar under klackarna. Det är vinternatt. Hej om du vill, säg bara till, så går vi hem till söder. Och bugar ner i bylingar, i bucklor och batong. Och ställer ner på sidorna, ty gränden den är trång. Här går hon här som frös och svalt, men segrade ändå. Den går med sång, den går med spel och hi och hej och hå. Sultanen av Arabiens land vid röda flodens krök. Jag tänk vad han blir glad ibland. Hej mina lustiga bröder. Han eldar under oxarna, han väntar vårt besök. Hej om du vill, säg bara till, så går vi hem till söder. Och bugen beduiner i barnhus och baldakin. Och ställer ner på sidorna och bjuder oss på vin. Där går den här som frös och svamma segrade ändå. Och den går med sång och den går med spel och hi och hej och hå. Här dansar konung farao ut i Egyptiens land. Jag tänk vad han blir glad ibland. Hej mina lustiga bröder. Han reser oss ett sidentält upp på Sahara sand. Hej om du vill, säg bara till, så går vi hem till söder. Och bugar ner slavinnor ut i slöjor och salopp. Och ställer ner på sidorna och skåden vår galopp. För här går den här som frös och svalt men segrade ändå. Den går med sång, den går med spel och hi och hej och hå. I Cadiz i Kastilien, där stannar vi en tid. Sen går vi några mil igen, hej mina lustiga bröder. Då kommer kung Alfonsius och hälsa från Madrid. Hej om du vill, säg bara till, så går vi hem till söder. Och bugen Barcelona i Barretto Barrison. Och ställer ner på sidorna, släpp fram vår karavan. Där går den här som frös och svalt men segrade ändå. Och den går med sång och den går med spel och hi och hej och hå. Där går den här, där går den ihop, en liten men den går. Den går nu som den går i skjul. Hej mina lustiga bröder, den kräver vin och kyssar. Och den kräver drakens blod. Hej nu vill, säg bara till, så går ni hem till söder. Och bygger ner i borgare, i Birka och Borås. Och ställer ner på sidorna, trumpet och vant och blå. Och här är den här som frös och svalt, men ser jag det ändå. Den gång med sång, den gång med spel och hi och hej och hå. På vägarna vi vandrar och på följorna vi går. Vi går i Uregårdskul, hela lustiga bröder. I alla sorters väder som vår Herre hittar på. Hej om du vill, säg bara till, så går vi hem till söder. Och bygga dig nu brusande, vi skajar där vi går. Vår skepp i själva friheten, besättningen i blå. Den segrade, den fröst och svalt, den segrade ändå. Tänga med sång och tänga med spel till Spanien vill vara då. Thank you.
Tackar, tackar. Eftersom älskvärdheten och annat kvar så kanske vi ska be att få sjunga ett extra nummer. Om det går för sig, ja. Jag brukar ibland säga på vägen hem från en konsert att ja, vi fick sjunga ett extra nummer i alla fall, så taskigt gick det inte. Här är en visa som sjöngs för första gången utav Max Hansen, som ni många av er säkert minns, åtminstone av min generation, som ju också kallas för Lille Caruso ute i Europa. Han var ju berömd redan som barn och blev ju en stor stjärna också här hos oss i Norden, inte minst i Sverige. Och i Stockholm på Berns kom han regelbundet och hade konserter, uppträdanden. Han var en stor estradör och operettstjärna ju. Och vid ett tillfälle, dagen innan hans premiär på Berns, så råkade han stötta ihop med min far i Berzelii park utanför Berns där i Stockholm. Och Evert utbrassade då: åh, vi underbart Max att du är här, vi behöver dig på våra breddgrader för att värma upp våra kalla själar och kroppar, så vi väntar på dig. Ja, men så Evert, nu är jag verkligen nervös. Nervös? Du ska inte vara nervös. Jo, så jag har premiär imorgon på Berns. Ja, det vet vi ju, det vet hela Sverige, det är därför vi är här, det är därför vi är kvar i landet, vi väntar på din premiär. Ja, men så Evert, jag är så nervös inför den premiär. Nej, Max, du ska inte vara nervös. Du ska sjunga en nyskriven visa av mig, så är succén given. Ja. De var ju inte blygsamma de där herrarna liksom. Ja, men det är ju glimrande, det är ju dejligt. Ja, men, tack så mycket, Evert. Det gör jag så gärna. Vad heter så den sång? Ja, det vet jag inte. Jag har inte skrivit den ännu. Ja. Men visan blev skriven och levererades med ett bud till Berns salonger. Och Max Hansen sjöng den till ackompanjemang av Gunnar Hahn på piano. Man hade inte skriva arrangemang för orkestern. Han sjöng den för första gången på Berns salonger på sin premiär. Och visan heter Så länge skutan kan gå. Så länge skutan kan gå, så länge hjärtat kan slå, så länge solen den glittrar på böljorna blå. Om blott en dag eller två, så håll till godo ändå, för det finns många som aldrig en ljusglimt kan få. Och vem har sagt att just du kom till världen för att få solsken och lycka på färden? Att under stjärnornas glans bli purrad ut i en skans, att få en kyss eller två i en yrande dans. Ja, vem har sagt att just du ska ha hörsel och syn, höra böljornas brus och kunna sjunga? Vem har sagt att just du ska ha bästa minnen och som fågeln på vågorna och vid motorernas gång, och ifall vakten blir lång, så minns jag snart klämtar klockan för dig, ding ding dong. Så länge skutan kan gå, så länge hjärtat kan slå, så länge solen den glittrar böljorna blå. Så ta med glädje ditt jobb fast du lider, snart får du vila för eviga tider. Men inte hindra dig alls att du är glad och ger hals, så kläm nu i med en verklig sjusjungande vals. Det är rasande tur att du lever, min vän, och kan valsa omkring ut i Havanna. När pengarna tagit slut, gå till Pösson igen med Karibet passad vid kring pannan. Klara jobbet med glans, gå i land någonstans, ta en kyss eller två i en pyrande dans. Så länge skutan kan gå, så länge hjärtat kan slå, så länge solen den glider.
glittrar och böljorna blå.